Titta på ögonen så där du gör när du har, när du ska göra så här. Gör det då. Åt mormor. Jag växte upp här, bland radhusen och barrträden. Jag vet allt om staden som går hand i hand med fotbollen. Jag vet vad som härdat oss. Jag vet vad som håller oss samman. Vår bygd, vår klubb, slumrande jättar. Tills nu. Jag var ett år när Degerfors IF spelade derbyn mot Strömtorp. De stora arenorna verkar så långt borta då. Jag var 7 år första gången morsan fick försvara mig för att en lärare sa att Hugo är ett problem. Jag var 8 år när jag kom ut från karaten och såg att killarna som gick till fotbollsplanen verkar ha ännu roligare. Jag var 8 år när jag blev fotbollsspelare. Jag var 10 år när jag höll min idol Brian Edwards i handen och fick kliva ut på Stora Vallas gräsmatta tillsammans med honom. Jag var 15 år när farsan blev vittne till en arbetsplatsolycka som kostade en man livet. Nästa dag gick han till jobbet som inget hade hänt. Jag var 16 år när jag skrev mitt första kontrakt med Degerfors IFs A-lag. De äldre spelarna kunde inte hålla sig för skratt när jag kom till träningarna i min A-trakt. Jag var 18 år när vi fick hela min hemstad att tro på det. Jag mötte morsan i folkmassan som tog emot oss när vi kom hem. Hon bjöd Jeff på snus. Det var den bästa kvällen i mitt liv. Jag är 19 år när bruket vaknar.